Det absolut bästa och genomgående mest kvalitativa som går att hitta i TV väg efter att Mad Men, The Sopranos, The Wire och The Shield gått i graven. Netflix i Sverige ligger ungefär ett år efter USA, vilket innebär att när en ny säsong börjar där, då får vi den tidigare omgången i sin helhet. I skrivande stund innebär det 5 säsonger av serien där Kerry Russell och Matthew Rhys spelar huvudrollerna, de är för övrigt ett par även i verkliga livet. 5:e säsongen hade premiär våren 2018. Ett mästerverk, men också en serie som har sina svaga stunder. Dessutom kan det vara svårt att komma in i den första säsongen, men lägger man ner tiden kommer belöningen. Den 5:e och sista säsongen, hela serien finns i Netflix utbud, innehåller dessutom Ozymandias, ett av de bästa tv-avsnitten någonsin. Ladda ner Netflix app. Netflix app är gratis att ladda ner. För att ladda ner den, gör så här: ett iPhone eller iPad, gå in i App Store, sök rätt på Netflix appen och installera den därifrån. Android-mobil eller surfplatta, gå in i Google Play, sök rätt på Netflix-appen och installera den därifrån. Vissa filmer och serier som finns i Netflix utbud kan du ladda ner och titta på när du inte har nätverksuppkoppling. Visa mer, visa mindre, vilken rivstart och vilka svackor. Netflix första originalserie, House of Cards, slog på stora trumman. David Fincher regisserade och producerade, Kevin Spacey och Robin Wright spelar huvudrollerna. Det höll i 2 säsonger. Med den 3:e tappades styrfarten och den 4:e, där Joel Kinnaman spelar en av de bärande rollerna, håller bara halva tiden. Seriens 5:e säsong hade premiär 30 maj 2017 hos Netflix. Efter 6 anklagelserna mot Kevin Spacey beslutade Netflix för att ge honom sparken. Serien återkommer dock under 2018 med en 6:e säsong utan Spacey. En doldis som blev ett fenomen. När Bröderna Duffers tv-serie hade premiär i sin helhet sommaren 2016 möttes den med applåder, hyllningar och fans som snabbt blev besatta. Säsong 2 av Stranger Things, som vägrar dölja sin fascination och inspiration av 80-talets bästa populärkultur, hade premiär 31 oktober 2017 hos Netflix. Nu väntar vi på säsong 3 som kommer tidigast under våren 2019. Om det varit så att endast de 2 första säsongerna av Homeland med Claire Danes i huvudrollen funnits i Netflix utbud hade betyget blivit högre. Men nu är det 6 säsonger som ska bedömas och då finns för många svaga avsnitt för att helheten ska kunna räddas. Säsong 7 pågår på SVT och det är en njutning varje gång en ny säsong av Netflix originalserie landar hos streamingtjänsten. Och det kommer mer, mycket mer. Den 9 juni 2017 hade säsong 5 premiär och utöver det har Jenny Coans serie med Taylor Schilling, Laura Prepon och resten av den fantastiska ensemblen förnyats för ytterligare 2 säsonger. Och lugn, säsong 6 är på gång, premiär någon gång i juni 2018. Efter Breaking Bad fortsatte Vince Gilligan och Peter Gould med en ny serie i samma universum. Första säsongen utspelar sig 2002, alltså 6 år innan Breaking Bad drar igång, i centrum Bob Odenkirk som Jimmy McGill, advokaten som senare skulle kalla sig Saul Goodman. Nu finns de 3 första säsongerna på Netflix. Hans Rosenfeldt är kanske mest känd som mannen bakom den svenska tv-succén, den finns också i Netflix utbud. Markella är Hans Rosenfeldts brittiska tv-serie som hittills har sänts i en säsong och förnyats för en andra omgång. Netflix äger rättigheterna utanför Storbritannien. Bästa serierna på Netflix just nu, Stellan Skarsgård spelar huvudrollen i den brittiska serien om en udda polis på jakt efter en mördare. Låter det som alla andra krimiserier du har sett, då har du inte sett River, som dels har en briljant Skarsgård och dels lyfter tack vare sin fina twist, som dessutom avslöjas tidigt i serien. En säsong, ytterligare en av Netflix originalserier som svajar hit och svajar dit, den första säsongen av Narcos, levererade, men inte hela tiden. Den andra säsongen däremot, när jakten på Pablo Escobar verkligen intensifieras, är toppen.
Värt att notera är att Narcos fortsätter, men de är fokus på andra så kallade kungar inom droghandelns undre värld 3 säsonger. Bästa dramaserierna på Netflix, Peter Morgans omistliga serie om Elisabeth II och den brittiska monarkin hade premiär hos Netflix i november 2016. Claire Foy gör en nyanserad gestaltning av drottningen, samtidigt som manus, regi, kostym, scenografi håller högsta klass, bland det bästa i Netflix utbud just nu. Brian Murphys finns också i Netflix utbud, men det är The People V. O.J. Simpson, som är serieskaparens homerun, 8 avsnitt av högsta klass med en ensemble som inkluderar Cuba Gooding Jr., Sarah Paulsen, Sterling K. Brown samt John Travolta och Courtney B. Vance i 2 säsonger är The Fall stark som 4 getingar. I den tredje, där Christer Henriksson gör en av rollerna, tappar berättelsen fokus och som helhet landar The Fall på 3 getingar. Så känner man sig nöjd efter de 2 första omgångarna av serien med Gillian Anderson och Jamie Dornan bör man stanna där. Bästa brittiska tv-serierna på Netflix, en klassisk BBC-serie som har pågått i vad som känns som en evighet. I Netflix utbud hittas avsnitt med den 11:e och 12:e doktorn, spelade av Matt Smith respektive Peter Capaldi. Doctor Who är en serie som det är svårt att bli förälskad i, men när man väl trillat dit blomstrar relationen ut till kärlek som aldrig kan rosta. Säsong 5-9, Benedict Cumberbatch och Martin Freeman, men framför allt Mark Gatiss och Steven Moffat tog Sherlock Holmes in i 2000-talet med skärpa och bravur. Alla avsnitt av Sherlock finns tillgängliga hos Netflix och tål att ses om. Så smart är nämligen tv-serien. Sannolikheten att det blir fler avsnitt är tyvärr liten, med tanke på den filmframgångar som Cumberbatch och Freeman har haft efter att Sherlock hade premiär 2010. Här har vi en luring. Första säsongen av Broadchurch är toppen, till och med nära perfektion i dess genre. Den andra säsongen däremot, den fastnar i lera och stannar där. Visst, skådespeleriet är fortsatt bra, men berättelsen faller och förstör mycket av det som fungerade och lyfte den första säsongen, därav det låga betyget. Så se säsong 1, strunta i säsong 2. Tredje säsongen har precis haft premiär, en av de allra bästa och i Netflix utbud finns de 12 avsnitt som är Happy Valley. Huvudrollen spelas av Sarah Lancashire och hennes gestaltning är sådan som känns både när raseriet tar över hennes ögon och när paniken vill ut ur hennes mun. Happy Valley är lika beroendeframkallande som serien är påfrestande, så se upp om du försöker sträcktitta 2 säsonger. Spännande tv-serie på Netflix, Kurt Sutters Sons of Anarchy, passar sig inte för Netflix-sträcktittning. Istället gäller det att låta motorcykelgängsdramat som inspireras av Shakespeare och ibland har alldeles för långa avsnitt ta tid, då upptäcks de nyanser som tyvärr försvinner i seriens ofta klumpigt storslagna behandling av rollfigurerna. Samtidigt är det lätt att konstatera att det finns få serier i Netflix utbud som slår Sons of Anarchy på fingrarna när det gäller påträngande ilska och mordisk kyla. Men pass på, som helhet är Sons of Anarchy inte lika bra som sitt rykte, 7 säsonger. Bästa actionserierna på Netflix, biter du på naglarna, om inte kommer du börja när du ser israeliska, Fauda, som med ett smart och välkomponerat manus skruvar upp spänningen till max, och sedan försöker gasa än mer. Första säsongen finns i Netflix utbud, en andra omgång var på gång för ett år sedan, men har ännu inte dykt upp. Kvartetten som är resultatet av samarbetet mellan Netflix och Marvel. Ingen av seriernas säsonger håller hela vägen, utan borde ha varit åtminstone 3-4 avsnitt kortare. Med det sagt i alla finns höjdpunkter och om tid finns är det värt att plöja sig igenom allt på jakt efter guldkornen. Bästa chick flick-serierna på Netflix, 6 säsonger var självklart 3 för mycket, men där i början och sedan då på då var Gossip Girl verkligen super inom sin genre. Dessutom, Gossip Girl lyckades med ett konststycke på serie klarar av, nämligen att låta seriefinalen vara både hjärtvärmande och på sätt och vis logisk. Alla avsnitt i Netflix svenska utbud. Bra serie på Netflix i Sverige. En topplista med de bästa tv-serierna hos Netflix kommer oundvikligen innehålla Charlie Brokärs Black Mirror.
Här är avsnitten fristående, samtida och med örat mot marken samt en blick mot framtiden. Samtidigt handlar Black Mirror ständigt om människor, hur vi fungerar och vad vi är villiga att utsätta andra och eller oss själva för. I Netflix utbud med bra tv-serier hittas just nu 3 säsonger av brittiska Peaky Blinders. Inspelningen av den 4:e omgången startade tidigare förra året. Naturligtvis gör det inget, för Peaky Blinders är en serie som får ta tid, som inte är gjort för det som kallas binge watching och som har blivit synonymt med Netflix. Tålamod är ett ledord när det gäller Rectify. Här sägs inget onödigt, här är dialogen sparsam medan serien visuellt utmanar med kameravinklar som ständigt har betydelse. Rectify är poetiskt långsam och tar aldrig den förutsägbara vägen. 4 säsonger, baserat på Diana Gabaldons storsäljande bokserie och en serie som har trogna fans över hela världen. Outlander handlar om sköterskan Claire som 1945 är på smekmånad i Skottland. Hastigt och lustigt reser hon tillbaka i tiden till 1743. Där träffar hon Jamie och med det börjar en passionerad kärlekshistoria som sträcker sig över århundraden och historiska händelser. Hos Netflix i Sverige hittas 2 säsonger. Outlander säsong 3 hade premiär hösten 2017, då som har samtliga 3 säsonger, en av de senaste originalserierna hos Netflix som bör belönas med ett utropstecken. Syskonen Baudelaires olycksaliga liv baseras på Lemony Snicket. Han heter egentligen Daniel Handler, böcker med samma namn och handlar om syskontrion Baudelaire. När Violet, Klaus och Sunny förlorar sina föräldrar i en eldsvåda tvingas de skydda sig från lurendrejaren och självförhärligande skådespelaren Count Olaf. Han är ute efter syskonens förmögenhet, blir deras förmyndare och därmed kan berättelsen sparkas igång på riktigt. Ytterst sevärd serie som fortsätter med ytterligare säsonger hos Netflix längre fram. Jane the Virgin baseras på Joanna La Virgen, en telenovela från Venezuela och handlar om Jane Villanueva, Gina Rodriguez. Hon gillar ordning och reda, hon är kär i sin pojkvän och hon är, som titeln tar fasta på, oskuld. Hela hennes liv vänds därför upp och ner efter ett besök hos gynekologen, där hon av misstag blir inseminerad och visade sig senare, gravid. I Netflix utbud finns 3 säsonger, bästa komediserierna på Netflix, så ojämn att det ofta blir jobbigt, men en diamant när man hittar de starkaste avsnitten. Modern Family är dessutom så lättsam att den är som gjort för Netflix-modell, det vill säga sträcktittande. Så gör plats i kalendern, hos svenska Netflix hittas just nu 8 säsonger, Modern Family. En av de absolut bästa moderna komediserierna har naturligtvis en strålande ensemble, eftersom det största misstaget många komediserier gör är att förlita sig på att en eller två stjärnor ska kunna bära allt. I Brooklyn Nine-Nine kan vem som helst i huvudensemblen bära upp ett avsnitt, och därför är det här även en serie som aldrig blir tråkig. 4 säsonger finns hos Netflix i Sverige, alla är värda att se. En tv-klassiker och en gång i tiden världens största tv-serie. Samtidigt har mycket i Vänner inte åldrats med värdighet och många av skämten i de första säsongerna känns numera inte bara daterade, utan även sexistiska och runda. För övrigt det bästa med Vänner var och förblir berg- och dalbanerelationen mellan Rachel och Ross. Vem vill, eller ens klarar av att se 5 säsonger, New Girl hos Netflix? Uppenbarligen ja, men det tog emot. New Girl är ju en sådan serie som balanserar mellan det för genren geniala och ytterst störande och just därför nästan blir beroendeframkallande man fortsätter titta för någon slags uppenbarelse om New Girl egentligen är en bra tv-serie eller inte. Numera finns 6 säsonger av New Girl. Tina Fey och Robert Carlock är duon bakom Unbreakable Kimmy Schmidt där Ellie Kemper, Titus Burgess, Jane Krakowski och Carol Kane spelar huvudrollerna. Seriens premiss är att Kimmy Schmidt efter 15 år släpps fri från en underjordisk och halvgalen sekt och nu ska starta om sitt liv i New York. Nästan allt är briljant. 3 säsonger finns just nu i Netflix utbud, en kultklassiker som fick 3 säsonger och sedan lades ner. I och med Netflix etablering återupplivade de serien, men comeback-säsong var svagare än sina föregångare.
Icke desto mindre finns det mycket komediguld att hitta i Arrested Development, en av få bland Netflix originalserier som håller hela vägen. Master of None, som Emmy belönades för ett avsnittsmanus i första säsongen, är skapad av Aziz Ansari och Alan Young och stundvis unik i ton och sättet som serien attackerar handlingen. Det har sagts 100 gånger, men tål att sägas 100 gånger till, det är inte alltid de bästa tv-serierna som ger tittaren mest njutning. Jag älskar exempelvis en hel del med Gilmore Girls, kulsprutedialogen, referenserna och så vidare, men vet samtidigt att serien som helhet är alldeles för svag för att leva upp till andra tv-giganter. Speciellt när man tar i beaktande att Netflix väckte nytt liv i Gilmore Girls, men då levererade 4 uppsvällda avsnitt som föll ihop som ett dåligt byggt korthus. I vilket fall i Netflix utbud hittas 7 säsonger, Gilmore Girls, samt comeback-omgången som fick den svenska titeln, Ett år med Gilmore Girls. Bästa dokumentärserierna på Netflix, Planet Earth, är en dokumentärserie som trycker ner dig i soffan, tejpar fast armar, ben och rygg, och sedan sitter du där tills du har sett alla 11 avsnitt. Naturligtvis väntar vi nu på att även Planet Earth 2, som nyligen sändes i SVT, ska landa i Netflix katalog av dokumentärserier. Det var 2005 som Moira Demos och Laura Richardi läste en artikel om Steven Avery. Han hade suttit 18 år i fängelse, oskyldigt dömd för sexuellt övergrepp och mordförsök. DNA bevisning frikände honom. Avery stämde sedan Manitowoc County sheriffkontor och distriktsåklagare på $36 miljoner. Sista oktober 2005 försvinner Teresa Halbach. 12 dagar senare grips Steven Avery efter att Halbachs bil och benbitar hittats på hans mark. Moira Demos och Laura Richardi blir fascinerade av historien. I 10 år jobbar de med det material som blev Making of Murderer, dokumentärserien hos Netflix. December 2015 var det premiär för säsong 1 som snabbt blev en snackis världen över. Säsong 2 är på väg. Matlagning som konst, världsberömda kockar som superhjältar och en dokumentärserie som stundvis får det att vattnas i munnen. Samtidigt blir Chef's Table aldrig bättre än de som medverkar ett avsnitt kan fascinera, medan ett annat får snöret att smälta i ren tristess. Ändå här finns bra berättelser om riktiga människor, här finns maten och dessutom kan dokumentärmakarna knepen så att det aldrig blir störande när känslokranen går från varmt till kallt och sedan tillbaka igen. Jag kan nästan ingenting om amerikansk fotboll, jag kan uppskatta spelet men blir oftast uttråkad, främst eftersom jag inte kan något. Däremot älskar jag dokumentärserien Last Chance U, som just det handlar om ett college-lag som spelar amerikansk fotboll. Underligt nej, inte alls. Last Chance U handlar om människor som försöker vinna, om vilja och en närmast unik inställning till livet. Lika besatta som huvudpersonerna i Last Chance U är, lika besatt kommer du att bli när du väl börjar titta på det första av de 6 avsnitten som finns hos svenska Netflix. 2 säsonger. Makalös serie i 3 delar regisserad av Laurent Boisseau och baserad på Mark Harris bok 5 Came Back A Story of Hollywood and the Second World War. I centrum står Hollywood-legendarerna Frank Capra, John Ford, William Wyler, John Huston och George Stevens, 5 regissörer som avbröt sina karriärer för att på plats dokumentera vad som hände under andra världskriget. I dokumentärserien guidar Steven Spielberg, Francis Ford Coppola, Guillermo del Toro, Paul Greengrass och Lawrence Kasdan tittarna, medan Meryl Streep agerar berättarröst. Andra bra serier utan getingbetyg beskrivs som en Stranger Things, men mycket mörkare. Dark är första Netflix-serien på tyska, men låt det inte avskräcka. Platsen är lilla staden Winden och ett barn har försvunnit i närheten av en mystisk grotta vid det hotfulla kärnkraftverket. Serien är som en lång mardröm där den stora frågan inte är var barnet är, utan när, lite som Carpool Karaoke med James Corden, fast lugnare. Jerry Seinfeld lånar en uppsevekande bil och bjuder med en komiker ut på kaffe på stan, oftast Los Angeles. Bästa gäster Jim Carrey, Tina Fey och Barack Obama, värsta bilen en del och igen som plötsligt slutar funka, hela den amerikanska regeringen utplånas i ett terrordåd.
Den enda överlevande ministern är Tom Kirkman, spelad av Kiefer Sutherland, som utses till tillförordnad president, trots att han bara var minuter från att få sparken. Men omgivningen är inte road, och både utländska och amerikanska maktspelare gör allt för att utnyttja den till synes svage presidenten, två säsonger. Dystopisk framtidsskildring med en ibland oklädd Joel Kinnaman. Storyn då Takeshi Kovacs vaknar i en ny kropp 250 år efter han dött. Han anlitas och väcks på uppdrag av en rik industrimagnat för att lösa ett mord. Mordet på uppdragsgivaren. Spännande idé att hela människans hjärna och själ kan lagras i en digital skiva som placeras i nacken på vilken kropp som helst. Pratshow med komikern Chelsea Handler. Programledaren är vass i replikerna och har många intressanta gäster. Ibland kan hon bli lite väl elak mot sina medarbetare, men hon får ofta betalt med samma mynt. Befriande med en kvinnlig talkshow-host. Den ekonomiska rådgivaren Marty Bygge flyttar med sin familj från storstaden Chicago till Ozark Platoon i Missouri. Där måste han tvätta $500 miljoner åt en knarkkung. Familjen Rayburn är högt respekterad, men när familjens svarta får, brodern Danny, hotar att avslöja släktens mörka hemligheter sätts familjebanden rejält på prov. Professor rekryterar 7 andra kriminella, alla med olika talanger, för att genomföra den perfekta kuppen mot Spaniens myntverk. Det är i slutet av 1970-talet och den frustrerade gisslanförhandlaren Holden Ford och den erfarna agenten Bill Tench börjar studera en ny typ av mördare. Frank Griffin, ledare för ett våldsamt gäng, är på jakt efter sin före detta skyddsling Roy Good. När Good dyker upp på änkan Alice Fletchers ranch förändras hennes liv och även livet för dem i hennes närhet.